Välkomna till Raptor City, ni som inte är här. Den här låten handlar om vårt band. Den heter Mattis Boy Cruise On. Det är jävligt. Det är för att elefanterna har planterat fällor överallt. Den här låten handlar om första gången Mattisborgen blev stormad av elefanter. Ingen kom därifrån levande, precis som ni inte kommer komma härifrån levande. Jag känner doften av elefant. Bevis på att inga elefanter kommer att överleva Raptor City någonsin. Klättra ut ur stridsvagnen, Gorbag. Eller gör någonting, för helvete. Det är elefanternas fel. Jag ska bara ta bort köttet. Det är något av en zombie-elefant. Bra, Gorbag. Bra. Nu firar vi. Nu ska vi fira med en satanic barbecue. Våra kockar förbereder köttet. Köket. Denna låt handlar om hur vi dekapiterade den stora elefant hårlådan sen, som vi kommer att sjunga om senare. Ja. Decapitation.
Tack så mycket. Den här låten... Ursäkta mig. Jag röker. Inte. Det ska man inte göra. Bara rök. Den här låten handlar om folk som inte röker. Straight edge bajskorv. Motherfuckers. Fjärs. Förstått allvaret om detta. Ja. Nästa låt går iväg. Vi kan komma upp sen. Som vet han lite om innan. Kommer du ihåg? Han är den ondskefullaste av alla elefant pedofiler. Han har spräckt många reaktorer genom sina dagar. Den här låten handlar om honom och ingen annan. Handlar om en sjukdom som Sven stötte på en gång. Jag vet att det är många i Raptor City som känner igen texten på den här låten. Det är aldrig sjunger med den här sjukdomen. Tack, tack. Vi har aldrig blivit smittade nu. Nej, skämt att säga nog. Den här låten är kanske också en av våra största hits. Den handlar om min katt. Jag skulle bara ha ett möte. Jag skrev den här låten min katt när han dog. Han blev uppäten av dem. Jag vet, det är jävligt tragiskt. Min katt är död. Ni som kan, de får gärna sjunga med här också. Sörjning katt. Det är bra. Kom när vi satt fast i en grotta för länge sedan i Ronneby, jag menar Elephant City. Ronneby, det är sant. Nu vet ni vart ni ska åka, för där bor alla elefanterna. De stinker rump, stek och fläskröv där.
Inte för att jag varit där. Men i alla fall, den handlar om att hamna i en fälla. En jävligt svår sådan. Jag har noterat några skrattar i publiken. Det här är fullt allvar. Vi har varit med om det här på riktigt. Vi försöker bara dela med oss. It's a trap. Låt oss tänka. Vad är det bäst nu? Ja. Kanske en hyllningssång till vår allsmäktiga Bert och Lord. Det låter som ett väldigt bra förslag. Jag vill bara fråga ljudtekniken hur många minuter vi har kvar. 10. Motherfucker. Det blir länge att hålla på. Det kommer bli en lång kväll där, känner jag. Ja. Men då kan vi ju berätta mer om elefanterna och repetorerna eftersom vi har så himla mycket tid. Elefanterna. De kom. Från Rådeby. Som var dåligt här i världen. Som heter Gips. Och... Jag sökte helt enkelt. En räddning kom. Från Blaskyrk. Raptorer. Med hjälp. Av det. Och det Mighty Raven. Det är som faller tillbaka till fan. Och. Göra Karlskrona. Sitt fäste. Och härifrån. En hyllning till Raptor Lord. Ja, det är alls bra. Ja. Ja, jag har koll på allt. Det är bara det att, mina vänner... Här har vi Monks of Doom, förresten. De kommer från... de mörka bergen. Vi kan ju ta och presentera oss. Här, i hörnet på bas, har vi Sifis. Dödens Monks of Doom. Han spelar bas. Som ett stort åskväder. Och här borta har vi Shogorath. Han är cool.
Han... det är kul att han håller på. Sen har vi trummisen. Brute. Han har fått 13 hjärtattacker idag när vi soundcheckade. För han spelar så intensivt. Men han har ju vant sig vid att ha ont överallt. Hela tiden. Alltid. Sen min kompanjon Gorbag Frostbitten. Som är den ondaste av alla i hela Raptor City. Och min kära kompanjon på sång. Markar. Det är många namn här ikväll att komma ihåg. Mitt namn är ett av dem. Svårt, fan. Jag är från Kina. Skoja. Jag är självklart från Raptor City. Frågasätt aldrig min härkomst. För jag är ett med en av tårna. Till skillnad från elefanterna som smänger omkring här. I alla fall, nästa låt handlar om att vara en ung slav. Som inte har någonstans att ta vägen. Men springer ut på hustaken i Raptor City ändå. Försöker skälla. Hardcore parkour. Sjukt med om ni kan. Tillägnade Raptor Lord och Satan. Djävulen Lucifer, fallne ängeln. Och nu? De är ett bra team, ska jag säga. Styr Raptor City. Jävla. Vad säger du? Ja. Ja, det är ju så. Att Mattisborgen är något av en familj. Och vår fader som står under Raptor Lord. Han svep oss en dag. Nu sveper han omkring i öknen utan att sätta vägen. Han är vanligt kallt klimat. Men det var så att han hade sålt sig till elefanter. Han hade sålt sig? Hur har han gjort då? Ja. Han sålde sin kropp. Han sålde sitt kött och blod till elefanterna. Och de njöt. Och vi fick kom på honom. Och det är därför vi är så jävla onda och arga och ondskefulla. För att vi kom på vår far med då sidde sig till elefanter. Bland annat. Det är mycket annat. Men... Thank you.
Musikdirekt. Vi har en sista låt! En sista den här låten! Mina damer och herrar. Kanske den bästa. Det är ju upp till er att avgöra. Men den här låten handlar om att förlora musik direkt. Mot besviken. Det vi gjorde! Av en jury! Men vi ger oss aldrig. Oh. Snabba. De är mot. Jävla elefanter. Plus musik direkt är också det. Allting är musik direkt och elefanter. Jävligt dålig tävling. Det är en tävling, men det är jävligt otrevlig. Vi förlorade den. Även om vi är världens bästa band. Damn right. Vad sa du? Kunde ni förlora? Det var så. Låt alla höra. Hur kunde ni förlora? Det är en väldigt bra fråga. Jurin! Även om den inte är på Raptor-dialekt, jag vet inte. Man pratar i bitet hela tiden. Jurin! Men Jurin var infiltrerad av elefanter. Deras knep var ju väldigt enkelt. Att helt enkelt rösta ner oss. Rösta fram ett annat band! Vapenbröder. Det är sant! De vann! Vi skulle vara här med krig mot alla. Alla som är med i Vapenbröder, det vet de redan. Och så, ja, men vi gör det ju. De är inte här ikväll. Äckliga små horor. Lite grovt. I och med att vi ändå så jävla allvarligt ser ut här riktigt. Jo du! Jo du! Vi har lite skilda åsikter där. Fattar du inte att jag sålde? Tack! Glöm aldrig det! Innan ni går vidare för att titta på Afterclass, var ju långsamt. Mm. Så vill vi bara tipsa om att vi ikväll släpper vår skiva. Yeah! Det är sant! Håll igång! Vi har tröjor också. Ungefär. Så vi klarar av det kalla klimatet. Nio stycken. Så! Det är sant. Skynda. Det är bara nio stycken så skynda er så skynda. Om du vill ha en. Spring! Ja, då finns det typ men vi måste nog ta lite lugnt. Vi måste fixa sittfacken också. Nästa sak säger mig, tack. Jag lät Gorberg säga något. Sista ord. Jag ska samla ihop vapnen och blodet. Två sista ord. Innan vi går av scenen. Fuck that.